Hej och välkomna till Vänsterns Kommunnytt. Jag heter Karin Högstedt och med mig har jag idag... Johnny Wärlöf heter jag. Jag är ordförande i Vänsterpartiet Växjö och står på plats nummer två på listan till kommunfullmäktige. Mm. Vi ska prata om vad som hände i fullmäktige förra veckan tisdag, onsdag, två dagar, höll församlingen på att diskutera olika saker. Och eh, Vi ska göra det i ett kort program, men den som blir mer nyfiken och som inte har fått det här i sin brevlåda kan eh, ju läsa på nätet, till exempel på adressen... Eh, vaxio.vansterpartiet.se Det är vår lokala hemsida eh, för Mm. Eh, vet du Jonny, det är faktiskt drygt 10 000 brevlådor som får eh, Kommunnytt den här månaden, liksom de flesta andra månader. Eh, det är många, men en del eh, ja, blir utan. Vi orkar inte hur mycket som helst och, och då får man läsa på nätet eller så hör man av sig till oss och så skickar vi det på posten. Det går också bra. Den här gången så har vi skrivit om det som den gångna mandatperioden. Den är ju snart slut, den börjar en ny efter valet. Men det som har hänt, de stora sakerna, de som vi verkligen har vänt oss emot i Vänsterpartiet. och Det är tre saker. Och Jag kan börja med den första. och det är när majoriteten i fullmäktige beslutade att sälja drygt 2000 hyresrätter ur allmännyttan. Det är särskilt tragiskt när man säljer den typen av lägenheter som faktiskt vanligt folk med vanliga löner och pensioner kunde efterfråga. Det var Ofta lägenheter som var byggda på 70-talet, eh, kanske inte de tjusigaste, men de låg bra och eh, folk kunde efterfråga dem även om man inte hade någon eh, jättestor inkomst. Vi beklagar det verkligen, vi vill inte se det hända en gång till. Men Karin, eh, i samband med den här försäljningen då, så utlovades det väl lite olika löften. då? att Till exempel att de här uh, hyresrätten skulle uh, komma tillbaka till den kommunala bostadskön. Mm. Hur har det gått med det egentligen? Mm. Nej, eh, det är också tragiskt. De är borta ur kön och de kommer inte in heller. Vi har frågat gång på gång i fullmäktige, hur går det med det här kravet att de skulle in i den kommunala bostadskön? Men nej. De företag som köpte vill väl helt enkelt inte det. Ja Det var den första stora frågan kan vi väl säga ja. under den innevarande mandatperioden. Ja. Vad är det mer som kommunen har beslutat och som ja. vi inte tycker är helt bra? Ja, Helt bra är väl ett understatement när det gäller det nya kommunhuset. Glashuset som vi kallar det ibland. Som man har beslutat om och som ska kosta ungefär 700 miljoner, drygt är det beräknat till. Det ska vara ovanpå den nya stationsbyggnaden och det finns väldigt mycket man kan ifrågasätta. Inte bara kostnaderna, de är ju hiskliga, utan läget. Det är väldigt trångt, det blir svårt att ordna bil för bilburna. och Frågan är också hur pass säkerhetsmässigt bra det är att ha en väntsal där folk går här och tvärs, alla möjliga reser och kommunal verksamhet ihop i det så kallade vardagsrummet eller bottenvåningen. Vi som arbetar mycket i det gamla kommunhuset vi vet ju att det krävs en tagg för att det överhuvudtaget ta sig in. Alltså Det är väldigt mycket strikt när det gäller säkerhet och det verkar ju inte som att det skulle bli mindre krav på det framöver. Så det är mycket man kan ifrågasätta. Och folk har varit väldigt arga på det här beslutet och vi är de som från allra första början sa, första gången vi överhuvudtaget kunde yrka någonting, rösta om det här, så sa vi nej. Inget nytt kommunhus. Bygg bostäder ovanpå stationen. Ja, man får ju känslan av att det här, det här är ju ett beslut som inte riktigt är förankrat hos medborgarna. Man får den känslan i alla fall mm. när man pratar med människor. Ja, och sen var det en till stor fråga. då? Ja, det är en till stor och tyvärr är den väl avgjord, även om mirakel kan hända. Men det är Trafikplats Garebeck, som det kallas, ett mastodontbygge som ska ersätta nuvarande trafikrondell och göra så att bilar kan passera förbi Växjö med 100 km i timmen som ska inkräkta i naturreservat som ska stimulera bilismen, enkelt uttryckt. Kapa bilköerna som uppstår morgon och kväll. Men istället för att sätta igång det här för 300 miljoner ungefär, så skulle man kunna se framtidsinriktat. Miljö klimatmål. Vi vet att vi måste göra väldigt mycket om vi ska klara de målen. Och då skulle man ju kunna testa med en tvåfilig rondell och man skulle kunna eh, ändra samhället så att folk inte börjar och slutar arbetet samtidigt. Man kan komma överens, privata arbetsgivare och offentliga och andra. kanske räcker med tio minuter, en kvart vardera håll och satsa stort på cykel och satsa stort på kollektivtrafik. Det måste man ju göra innan man sätter igång och lägger ut betong och det är inte lite det handlar om. Här är vi enda partiet som säger nej. och Vi är alltså det grönaste partiet påstår jag, inte bara på riksplanet Läs Naturskyddsföreningens rapport utan även i Växjö kommun. Ja, det var ju tre frågor från, från den innevarande mandatperioden så att säga. Mm. Men som fortfarande är högst högaktuella. Ja. Men om vi pratar lite om vad som hände på kommunfullmäktige i förra veckan. Då. Mm. Det var två dagar den här ja. gången. Först hade vi ett vanligt sammanträde. Och sen så började budgetdebatten och den blev lång, måste man säga. Och Ändå är det kanske inte så himla stora skillnader, även om de finns. Men det är många ledamöter som passar på att berätta vad man vill när man sitter i en nämnd och om man tycker att nu ska jag tala om här för folk vad vi gör i den här nämnden. och så. Det tar sin tid. Mm. Och det, var, det fanns tre olika budgetförslag, mm. som jag förstår det. Va? Ja. Det var majoriteten, ja. högerpartierna, de har en gemensam budget. Socialdemokraterna har en egen budget. Och vi i Vänsterpartiet har en egen budget. Mm. Men Sverigedemokraterna, lägger de ingen budget? Nej, de är inte där ens. Nej. De har fyra mandat, men de har ju Ingen ledamot hade de närvarande och jag vet inte ens om det är någon som är med i Sverigedemokraterna längre, utan de är vilda. En har gått över till Kristdemokraterna och hon var närvarande en av dagarna. Men SD är alltså är det. Ja. Ja. Det känns ju som ett svek mot dem som la sin röst på dem då. Ja, det kan man tycka. Mm, verkligen. Jo, vi, vi hade varsin budget den här gången, S och V. Vi brukar samarbeta annars kring just ekonomin. Men vi tänkte att vi ska se här, vi ska visa folk att vi är två partier, att det är skillnader. Och det gjorde vi. Det känns jättebra. Vi är inte ovänner på något sätt. Vi inte splittrade, men vi har olika infallsvinklar ibland och de lyfter vi fram. De blev ganska tydliga. En sak är gemensam, vi vill båda S och V höja kommunalskatten. Vi med 40 öre, de med 38 öre. Och om man tittar på vad det betyder för en inkomsttagare med 30 000 i månaden som inkomst, så vår skattehöjning kostar då denne arbetare 120 kronor i månaden ungefär. Och För det får man då väldigt mycket mer, bättre välfärd, anser vi. Och Vi tror att människor är med på det. De flesta, inte alla. Nej. Och vad får man för välfärd för de här pengarna? Då? Mm. Vad är de stora förslagen i ja, vår budget? De stora förslagen i alla tre budgeterna, skulle jag vilja påstå. Det är skolan, utbildningen från förskola och uppåt till mig med gymnasiet. Där partierna lägger väldigt mycket mer pengar. Och det är ju nödvändigt. Det krävs väldigt mycket nya lokaler, skollokaler. Det kommer ju ungefär 1000-1300 nya invånare varje år till Växjö kommun, så att det växer ju hela tiden. Det krävs lokaler, det krävs personal. Där ligger de stora beloppen. Sen omsorgen också, där prognosen just nu pekar på, för i år, minus 50 miljoner. Där lägger Vänsterpartiet mest pengar ungefär 80 miljoner eh, och tillskott får de av de andra också. Men det, det är de stora. Sen har vi som enda parti lyft fram ridklubbarnas verksamhet. Du vet där många unga tjejer rör sig. De har det som fritidsgård. Det är inte alla som rider, fast vi tror det, men det är det ju inte. Utan man har mycket bredare verksamhet på de här ridklubbarna. Och de har en arbetsmiljö, både för barn, personal och hästar, som inte är acceptabel. Och Det har vi vetat länge. Det är utrett, både framåt och bakåt och upp, här härsan och tvärsan. Vi vet att här krävs det stora investeringar för att ha en dräglig arbetsmiljö för alla. och Det satsar vi på. Ja. Plus mycket annat, men det mm. kanske är de grejerna som vi skiljer ut oss genom. Ja. Ja. För alla vill ju såklart satsa. då. Ja. Ja. Finns det något mer att tala om i budgeten då, som är av intresse? Ja, det finns väldigt mycket egentligen. Jag, jag tänker på en, en, kanske en lite mer visionär grej. då. Som ja. vi är unika på. Det är ju att vi vet. Ja, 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 låt oss ta det också. Vår, vårt budgetförslag, det är ju både texter och pengar. men det är Där vi betonar en sak som inte heller kommer fram i de andra tycker jag. Det är arbetsmiljön för personalen. Det är ungefär 7000 som Växjö kommun har ansvar för. Och, eh, vi har gjort väldigt många besök på offentliga arbetsplatser runt om i kommunen. Eh, vi har pratat med facken, med hemtjänstgrupper och så vidare. Och det är ett faktum att eh, alla mår inte bra, och det, det vet vi ju. Stress, stressrelaterade sjukdomar. Eh, en del ger upp. Många orkar inte arbeta heltid och får pension därefter. sen. Man är trött, känner stress, press och det saknas personal. Det saknas behörig personal, det saknas personal obehörig också. Och Vi sa oss att nu måste vi börja arbeta med det här på ett nytt sätt och då så slopade vi de sparkrav som traditionellt brukar ligga på alla nämnder och styrelser. Så vi sa inte spara eh, 2019. Eh, man kan kalla det effektivitet, att vi inte vill ha det, man kan raljera. Men vi vet vad det betyder att man får pengar som räcker till lokaler till exempel inom skolan, men sen ska man spara 10 miljoner. Det där är väldigt svårt att få ihop för personalen. Och där har vi också sagt att, för alla kommuner nästan har brist på personal, att det är ett väldigt kattrakande för att hitta de man behöver. Och Då tänker vi att Växjö kommun ska vara en arbetsgivare som eh, låter prata om sig därför att man har nya idéer, man tänker nytt. Och då har vi sagt att minst två arbetsplatser i Växjö kommun, gärna inom omsorgen och inom nämnden för arbete och välfärd, ska testa eh, ett sex timmars, eh, timmars arbetspass under en viss tid. Det är ett projekt. Vi har inte pengar till att göra det permanent direkt. Men vi ska se och vi vill gärna ha följeforskare som kollar vad som händer på en arbetsplats. Säg att det är en hemtjänstgrupp eller ett äldreboende. När människor slipper stressa, när man har en heltidslön och jobbar sex timmar när man har mer ork både hemma till kultur och fritid och mer tid på jobbet. Det finns ju de som har gjort så i Sverige. Och På något äldreboende, det vet jag, där fick man igång aktiviteter i mycket högre utsträckning för de boende på det äldreboendet. Så man ser att produktiviteten ökar fast man arbetar kortare tid. Det vill vi. Vi vill också testa att hemtjänsten får tid, man måste ju ha tid, för att laga mat hos omsorgstagare som bor hemma, som ofta är väldigt ensamma. och Om man vill så ska man få den tillgången till en hemtjänstpersonal som man kan lagar mat tillsammans med eller som lagar mat åt en om man inte orkar mer. Vi testar detta också. Det finns kommuner i Sverige som har genomfört det. Och det kan vara någonting, inte bara för måltiden, utan också för att något bota det här gisslet att vara väldigt ensam, som är utbrett. Så li, lite nya framtidsinriktade ja, jag ty, saker. Åtminstone jag tycker att det här låter som väldigt bra idéer. Mm. Men de gick ju förstås inte igenom. Va? Nej. För det var inte vår budget som, som klubbades. Inte var det vår budget, inte. Nej. Nej. Det är, är lite tråkigt att sitta två dagar och utgången är given, kan jag tycka. Ja. Det finns säkert andra sätt att lägga upp det hela på, så det vore intressantare. Men, men? Mm. efter valet kanske vi får större inflytande. Då kanske ja. vi kan testa några av de här bra idéerna. Det ser faktiskt ut så ja. för närvarande, men man vet aldrig. Opinion är en sak, val är en annan. Mm. Ja. Men det känns bra. Typ. Ja, det känns bra. vi ska ja. göra det. Ja, visst. Ja. Men Karin, det här är väl... Det var väl allt vi hade att säga om det här? Kanske, ja, eller? förutom att vi önskar alla kommunits läsare, en riktigt skön sommar och hör gärna av er. Glad sommar!